morgon. Välkomna till fredagssoffan. Näst sista dagen i den korta månaden februari. Skönt ljus ute över Borås. Det kommer bli en fin dag, tror jag. Den vanliga showhosten, värden från fredagssoffan, han är i Andorra och åker skidor. Så att jag har fått äran och glädjen att hoppa in som intervjuare, får vi kalla det, utan att ta i för mycket. Och vid min sida här sitter Linda Harjo från Arbetslivsförvaltningen. Och du är integrationssamordnare. Mm, det stämmer. Ja. Och vi ska prata lite grann om vad du gör och om fadderverksamhet i Borås stad. Ja. Först lite om dig själv. Vad innebär det att vara integrationssamordnare? Jag började jobba som integrationssamordnare 1 oktober förra året, så det är ganska nytt för mig. Och samordnar kring olika integrationsprojekt, och det jag gör just nu då är att starta upp fadderverksamheten i Borås stad och 5 andra kommuner i Sjuhärad. Ja. Men du har funnits i kommunen sedan tidigare, eller hur? Jobbat med andra saker. Det har jag gjort. Du berättade om det precis innan vi drog igång sändningen här, och det var apropå det här att vi har medarbetare som har väldigt unika arbetsuppgifter och kompetenser. Du kan väl berätta lite grann om vad du gjorde då? Vad det innebar? Ja, de senaste 2 åren har jag jobbat som internationell koordinator. Och då var jag ansvarig för att ordna praktikplatser utomlands åt arbetslösa ungdomar. Ja. Så då blev det resor inom Europa till Lettland och Tyskland och Island. Vad var det för typ av arbeten du ordnade då? Det var jättevarierande inom olika områden. Ja. Kunde vara restaurang inom... Det var många praktikplatser där de fick jobba med djur, för det var väldigt populärt att jobba på en djurpark till exempel. Mm. Mm. Så det var väldigt blandat. Ja. Och det var många ungdomar som fick jobb den vägen? Eller praktik. Ja, vi hade 70 ungdomar som var iväg och praktiserade totalt. Ja. Och det är 2 års tid. Och det är en verksamhet som fortfarande finns? Som du drog igång helt enkelt? Ja. Spännande. Men nu har du landat i Borås. Då var du ute och reste, men nu är du mera på hemmaplan. Runt om i Sjuhärad. Ja, jag förstår det. Fadderverksamhet. Att vara fadder, det förstår vi ju alla lite vad det handlar om. Men just i det här fallet och kring integration så är det lite speciellt. Du kan väl berätta? Ja, det är det. Och fadderverksamhet, det finns i mer än 45 kommuner i landet redan idag. Mm. Och det kallas för väldigt olika begrepp har man. Flyktingguiden är det vissa som pratar om. Ja. Vissa pratar om språkvänner. Mm. Och sen så läste jag en artikel där man pratade om att låna en svensk. Ja. Och lite det är det kanske vad det handlar om. Ja. Men det man inte får glömma är att det är ett ömsesidigt utbyte. Så det handlar inte bara om att låna en svensk när man är nyanländ, utan en nyanländ kan också lära en svensk person jättemycket. Självklart. Ja, så det här handlar om att skapa möten mellan nyanlända personer, flyktingar pratar vi om i första hand, och mellan etablerade svenskar, svensktalande personer som har bott här, födda här eller bott här väldigt länge. Ja. Så skapa möten mellan de här grupperna. Ja. Och jag vet ju att ni har redan haft några möten där man kan, alltså man kan komma till ett informationsmöte och få veta lite mer och säkert anmäla sig och så. Ni hade ett igår kväll och ni hade ett i januari och ni har redan ett antal faddrar, eller hur? Ja, precis. Vi kallar ju det för att vi matchar ihop människor, och då har vi hittills matchat ihop 25 familjer i Borås under januari, februari. Det har gått ganska snabbt. Så det måste vara lyckat verkligen. Det är återstår att se, men det är ett stort intresse i alla fall. Det är ett stort intresse, och vi hoppas på att intresset blir ännu större. Ja. Så vi vill förstås ha in fler faddrar hela tiden. Ja. Eftersom det här sprids bland våra nyanlända. Ja. Och då behöver vi fler faddrar. Mm. Mm. Vi ska prata lite grann om vad det innebär. Men jag tänker på, du sa när vi pratades vid i telefon häromdagen att det känns viktigt att kunna berätta om det här i Borås stad. Att vi berättar om det på webben och kanske i såklart Borås och här i fredagssoffan. Mm. För att det finns ju så många anställda, vi är ju 10 000 anställda och potentiellt väldigt många som skulle kunna bli faddrar då, eller vilja vara det. Och då tänker man ju väldigt, men vi jobbar väldigt mycket med människor och sådär. Men då sa du att det stämmer ju. Men ni har fått en del från Borås stad. Ja, det har vi.
när vi gick ut med informationen på hemsidan i december inom Borås stad, mm, så var det många som är anställda inom Borås stad som anmälde intresse till att bli fadder. Ja. Och då är det precis som du säger, du frågade om det var personer som redan jobbar med människor. Och det är helt tvärtom. Jaha. Ja, ja. Så det är personer som har helt andra yrken än att jobba med människor. Ja, okej. Okay. Ja. Så det är spännande. Ja, verkligen. Man får, det är skönt när ens fördomar kommer på skam, ja, tycker jag. Det är inte alltid som man tror. Att vara fadder då, eller det här ömsesidiga utbytet. Lite kort, vad innebär det? Vad kan man göra? Och så. Ja. Då är det så att när man anmäler sig till att bli fadder eller som nyanländ att man vill ha en fadder, så tar vi en kontakt och ordnar ett faddermöte för de svensktalande personerna, mm, så man får rätt förväntningar in i uppdraget. Mm. Och de nyanlända intervjuar vi enskilt så att de får rätt information inför uppdraget också. Mm. Och sen hjälper vi till med det första mötet, för det är oftast det som är det viktiga. Hur möts man? Ja. Det finns ett stort intresse, ser vi, om att man vill mötas. Ja. Men hur går man tillväga? Ja. Så det är ju vårt ansvar då att ordna det första mötet. Ja. Och, vad har man för önskemål då? Vad säger svenskarna och vad säger de nyanlända? Ja. Hur vill man ha det första mötet? Ja, precis. Tanken är då att man redan när man anmäler sig har önskemål. Vill jag träffa någon med samma utbildning eller yrkesbakgrund? Eller vill jag träffa någon som är i samma ålder? Ja. Och det vi har märkt är att man vill träffa barnfamiljer, vill träffa andra barnfamiljer som har barn. Låter naturligt. Ja. Mm. Och vid första mötet så pratar vi mycket om vad kan man göra tillsammans. För det är ingen som får betalt. Det här är helt frivilligt och det ska helst inte kosta så mycket. Nej. Så vi tipsar och pratar om vad det finns för gratisaktiviteter inom Borås stad. Ja. Och kommer fram till jättemycket spännande. Ja. Det var två tjejer som träffades och den svensktalande tjejen sa att vi åker skidor i helgen. Ja. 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 Och den andra tjejen hade ju aldrig provat på det. Ja. Ja. Så vid det första mötet så planerar man lite upplägget. Ja. Och vi rekommenderar att man träffas i 6 månader. Mm. Och, någon gång i veckan? Eller två gånger i månaden. Ja. Mm. Det är många som tycker att det är för lite och det kan jag hålla med om. Men då får man ses oftare om man hinner. Det gör man väl som man vill då? Det gör man som man vill. Mm. Och två möten är mycket bättre än inga möten alls. Absolut. Så det är jättespännande möten. Ja. De nyanlända då, deras förväntningar på ett första möte. Mm. Hur tänker de? Om det finns det finns lite skillnader. Ja. Den största skillnaden skulle jag säga, nu generaliserar jag lite. Ja, jo, men det får man göra ibland. Ja. Nyanlända som jag träffat hittills är ganska snabba på att vilja bjuda hem och bjuda på mat. Ja. Och det brukar jag säga att det kan vi prata om i första mötet med den svensktalande fadden. Mm. Ifall det blir aktuellt. Mm. Men att man har respekt för varandra och pratar om ifall man vill åka hem till varandra. Eller om man ses på en lekplats eller gör någon annan aktivitet tillsammans. Vi svenskar har kanske en lite längre startsträcka där när vi kan vara så. Det kan vara så ibland. Men, och du sa att om man kan komma på ett sånt här informationsmöte och nästa tillfälle var i 26 mars, en torsdag, klockan 5. Och då är det på arbetslivsförvaltningen på Österlånggatan 72. Nere vid Pinocchio. Nere vid Pinocchio, precis. Och då får man veta och då kan man där liksom anmäla sig också och man får information om vad det innebär. Man kan komma dit om man har anmält sig för att få mer information, men man kan också komma dit om man är nyfiken och vill veta mer. Ja. Och så som du säger kan man anmäla sig på plats också. Ja. Och så kan man gå in på borals.se. Ja, vi har en länk med borals.se/fadder. Ja. Så kommer man direkt till sidan. Och där finns det lite beskrivet och så finns det anmälningsformulär, eller hur? Så ja, det är det. Så man kan anmäla sig på nätet. Ja. Ja. Så det är kul att se att intresset finns, för det är många som vill göra någonting för att integrationen ska bli bättre och ser att det här är en fantastisk möjlighet att kunna vara med och påverka på. Och man är med och puttar på lite, men det kommer liksom på gräsrotsnivå på något sätt, på det sätt som vi vill att det ska vara, tror jag. Precis, och samtidigt som det ska vara roligt, så att det ska vara kul klart, att vara fadder. Så att man känner att man bidrar, men att man samtidigt får ut väldigt mycket av det själv. Ja. Så att, jag blir riktigt sugen på detta, det känner jag. Hoppas att fler blir det och går in och tittar på borals.se och kommer till lite informationsmöte. Ja, och så kommer ni följa det här nu under våren och kanske hitta jättemånga bra och fina exempel, eller hur? Ja, men det tror jag, det hoppas jag. Ja. Och sen att vi kommer ha lite kringaktiviteter också utöver att man träffas enskilt. För
det vi kan se är att många fäder vill träffas tillsammans för att få lite utbyte av varandra och lite idéer och tankar kring aktiviteter. Så vi ska ordna någonting gemensamt också här framöver. Ja, spännande. Ja. Nu så signalerar kameramannen här att vi passerar 10 minuter och det är väl en alldeles lagom tid för att avrunda. Tack Linda för att du kom hit och berättade om fadderverksamheten. Och ni alla som har tittat, in och läs på boras.se, anmäl er ett intresse eller kom till ett informationsmöte. Tack så mycket.